Spelat 0-1 mot Örgryte. Hur kommer det sig att du slår den här matchen? För vi är inte riktigt med i början av matchen. Ger dem ett mål och så de är lite mer på tårna av oss. Vi försöker väl spela lite mer, men de är tuffare och de känns att de vinner lite på det i första halvlek. Sen är det bättre i andra tycker jag, utan att riktigt komma till de heta chanserna. Men jag tror att det är poäng att spela i alla fall. Det är det som vi tar med. Om du ska säga två bra grejer och två dåliga grejer, om vi börjar med två bra grejer från den här matchen. Frånsett för i början tycker jag att de skapar nästan ingenting i andra halvlek och det känns som att de inte är nära att nå riktigt. De har inte hörn och sådär. Vad som är bra är att vi har väldigt hyfsat spel ändå stundtals och fina kombinationer och så. Det som inte är bra är att vi har förlorat mycket dueller i första. Och vi är inte riktigt så att vi avslutar våra anfall, så de får ställa om på oss rätt så mycket. Hur, alltså när det smäller så här mycket och när det är mycket tacklingar och sånt, hur håller man sig lugn? Jag tänker det är ganska irriterat ibland. Ja, jag har gjort min nöjesmatch här liksom. Jag har tvingats lugna mig lite. Men ja, nej, de ja, de fick många gula, det skulle de ha också. Det skulle ha varit något rätt till kanske, kan jag tycka. Men jag tror att om man håller huvudet kallt så vinner man på det längre. Men jag hoppas att det visar sig att lägga fram det. Du tar ju hand om de flesta fasta situationerna, eller egentligen allting. Hur känns det då? Nej, det känns roligt faktiskt. Jag har väl haft lite några stycken innan när Andersson släppte dem. De var 20 och de har hoppat över mest. Så nej, det känns kul faktiskt. Bara synd att sätta en frispark. Jag har haft två nu som varit precis utanför. Sen hörna har varit lite sådär. Nu är det bara en träningsmatch kvar, sen byter ni det här underlaget mot lite varmare breddgrader. Hur känns det? Jo, det är bra. Det är vad vi... känns skönt att slippa kyla lite. Så ska vi slippa på anpassning. Vi har inte tränat så mycket anpassning på det överhuvudtaget. Så det är lite därför som det är som det är också kanske. Har ni någon match inför ni är på läget? Eller blir det Nej, det är en träningsläge. Ja. Får jag önska dig lycka till? Tack. Yes.